Jag vet inte varför jag är så jävla förvånad. Såklart skulle Cherie bli alldeles uppjagad av det här. Om ni inte har någon aning om vad jag pratar om, så var det för någon dag sedan en kille som blev misshandlad i sitt rum så allvarligt att han hamnade i koma. Medan alla andra är skrämda shitless så springer Cherie runt som om det vore julafton. Tydligen är detta just vad hon behöver för att kunna stimulera sin hjärna tillräckligt. Vilket både är bra och dåligt. Dåligt för att hon blir överlycklig av att en kille blir misshandlad så allvarligt att han hamnar i koma. Bra för att hon har dragit ner lite på sockret. Cherie har ett seriöst sockerberoende. Jag ser henne aldrig utan någon form av sötsak nära till hands. När jag försökte prata med henne om att det inte var hälsosamt att äta så mycket socker som hon gör, sa hon bara att det var det enda som hjälpte när hon inte hade något att ockupera sin hjärna med. Det eller cigaretter. Och det var tydligen lättare med godis. Tack gode gud för det. Jag hatar verkligen röklukten från cigg. Det är det värsta med att följa med ut på krogen. Alla är rökare. Så socker före det antar jag. Men jag är förvånad att hon inte lider av diabetes vid det här laget, så som hon käkar på. Jag funderar dock på att gömma allt godis som jag hittar för att hon ska sluta. Eller i alla fall dra ner lite, se hur hon reagerar. Jonna, vi måste gå. Cherie håller på att filma. Spelar ingen roll, vi måste gå. Vad vill du? Kom igen, kom med nu. Ta på dig jackan. Jag kan inte bara hänga med sådär. Du har inte ens sagt vart vi ska eller vad vi ska göra. Jag ska besöka brottsplatsen och jag behöver en doktors åsikt. Du vet om att jag inte är färdigutbildad. Kommer du eller inte? Okej. Jag kanske inte borde ha hoppat vid chansen att få se en brottsplats. Men kom igen! Alla behöver lite spänning. Och det är inte som att jag inte har sett blod eller så innan. Jag menar, jag studerar faktiskt till att bli läkare. Blod är inget som stör mig. Och jag måste säga att det var rätt spännande att smyga in på en brottsplats för att leta ledtrådar. Jag är vanligtvis inte en sån som bryter regler eller så. Men jag ska inte ljuga och säga att jag inte fick en liten adrenalinkick av det. Och jag måste säga att det var rätt spännande att få se Cherie full action. Men enda gången jag sett henne dra slutsatser innan är första gången hon träffade mig och sen några småsaker. Det är kanske skumt att säga att det var fascinerande att se en tjej springa runt på en brottsplats som om det vore julafton. Och slänga ur sig den ena kommentaren efter den andra som inte verkade ha någon sammankoppling överhuvudtaget. Och det var ju skumt att ta sig in genom fönstret på en brottsplats. Det kändes inte rätt. Men som Cherie sa så var det inte precis som att vi kunde valsa in genom ytterdörren. I alla fall så klättrade vi in genom fönstret. Och sen stannade jag kvar där. Jag ville inte riktigt riskera att förstöra någon bevis. Jag menar, jag har ju trots allt aldrig varit på en brottsplats innan detta då. Jag hade ingen aning om vilka åtgärder man borde ta för att inte förstöra någonting. Så jag stannade vid fönstret. Cherie däremot, hon gjorde inte detsamma. Hon rörde sig som om att undersöka brottsplatser var något som hon gjorde dagligen. Hon studerade blodsfläckar, dörren, korridoren och fönstret som vi klättrat in genom. Hon sa ingenting förrän hon studerat fönstret ett tag. Vad ser du här? Frågade hon och pekade på fönstret. Förstå mig rätt. Jag vet att jag inte är dum. Men i sällskap med Cherie är det lite svårt att inte känna sig efter. Jag gjorde en vad jag tyckte var en rolig kommentar om att fönsterkarmen skulle nog behöva målas om. Men det var tydligt att det inte var det hon ville att jag skulle lägga märke till. Så jag tittade på fönsterkarmen igen, där hon pekade, och såg ingenting. Men så märkte jag det. Ett litet hål, precis vid den lilla kroken som håller fönstret stängt. Det är ett hål där, sa jag. Och hon nickade. Okej, vänta, låt mig bara. Det är precis vad det är. Och det är nygjort. Vad ser du mer? Vadå mer? Nu kände jag mig sådär dum igen. Jag försökte titta på hålet igen. Men som jag redan visste så kan jag inte dra slutsatser på samma sätt som Cherie. Det är ett litet hål. Ser för litet ut för att vara någon borr som jag känner till. Helt rätt. Men om det då inte är en borr, är det då en tillfällighet att hålet är där? Nej. Det har tydligt använts för att öppna fönstret. Därför är det någon slags borr.
Se bara på det fina skruvdammet under fönstret. Detta är inte ett hål gjort av något djur eller något annat icke-mänskligt. Se inte så förvånad ut. Ja, sen fortsatte hon prata, men det var snarare till sig själv än till mig, så jag tänker inte återberätta det. Cherie kommer ändå säga att jag inte återberättar det som det var, utan att jag lägger för mycket känsla och för mycket beskrivning av henne i det jag säger. Jag hoppas att de hittar vem den var, så att man kan känna sig lite mer säkrare när man är ensam. Hon har en tendens att tycka att jag fokuserar på fel saker när jag pratar med henne. Men mina videos så jag bestämmer. Till nästa gång.